Ja, dörrar.se är just nu i med Tore och Johan här. Jag till hoppet, men allvarligt talat, det är 25 meter bort där. Tore, för helsike, hur tror du att det ska komma över den här motvinden? Ja, du kommer stanna i vinden och landa där vid fotspåren. Nyvallat och rätt inställning så kommer det gå. Ja, men Johan, det är 25 meter. Ja, det är lugnt. Är lugnt det? Ja. Dörrar.se tar ingen ansvar för att ni landar där nere istället för där borta. Nej. Är det okej det? Ja. Bra, tack. Vi återkommer från sjukhuset ändå. Hej då.